Tjenare, tjenare, välkommen till Let's Feast! Nu är det som så här, kära vänner, att idag så ska vi besöka Kolmårdens djurpark. Och vi vet att det är väldigt kontroversiellt vad det är med så här djurpark, och det är väldigt mycket, många som tycker synd om djuren och sådär. Men det är nämligen som så här att våra barn, de börjar bli väldigt nyfikna, de vill se djur och det. Så vi ska då ta med våra barn till Kolmårdens djurpark och kolla på djuren idag helt enkelt. Men först så tänkte vi ta med våran lilla vloggkamera och vlogga allting, men det är för enkelt. Alltså det är som så att vi ska ge oss på en ny utmaning idag och testa på något helt nytt. För det är nog så att istället för att vlogga allting, oj nu ska vi kolla på tigrarna, eller nu ska kolla när jag äter den här goda glassen, eller istället för att vlogga allting så kommer vi ta med våran stora kamera och göra som en liten film. Ungefär som att ni får följa med oss och vara där på plats. Och jag som sagt, det här är helt nytt för oss, vi ska testa på det här. Tycker ni det är bra, ge en fet tumme upp, ja så får ni njuta av filmen. Nu åker vi mot Kolmårdens djurpark. Tack så jättemycket kära vänner för att ni tittat och hoppas att, ja det var en lite annorlunda video liksom. Det är som en vanlig vlogg, för en vanlig vlogg det är ganska enkelt. Medan vi kände att liksom vi ska visa allting och verkligen visa, ja ni får följa med helt enkelt. Och skulle ni vilja ha fler videos som denna så tryck på tummen upp. Och precis som vanligt tryck på prenumerera-knappen. Gilla och dela. Det var det för oss den här gången, fuck off!